Så, gud vad bra det blir. Så härligt. Vad lätt det går om man hjälps åt. Eller hur, så enkelt. Ja, eller hur, ja. Bra. Och välkomna till Kompisstudion. Det är dags för veckans kompisuppdrag. Och veckans kompisuppdrag kommer att vara baserad lite på idoler och förebilder. Ja, men exakt. Mm. Och ofta så är de här lite speciella egenskaper som du ser upp till. Exakt, jag tänker också så. För det finns ju vissa saker så här. Jag har ju vuxit upp med lite idoler och förebilder, bland annat mina föräldrar. Men sen har jag haft det inom idrotten också så här. Och vissa saker dras man ju till lite så här. Har du någon speciell förebild i ditt liv? Ja, min mormor är min förebild. Okej. Ja. Var det någon egenskap hos henne som du tänker liksom så här, men den är speciell, den skulle jag vilja ha kunna? Ja, men det är riktigt fart på henne och hon ställer upp för alla runt omkring. Och det är, ja, jag vill bli som henne när jag blir gammal. Ja, så att ställa upp på saker. Ja. Så här. Och min mormor, hon var superbra, eller är superbra på att steka pannkakor. Det är sådana grejer som jag har tagit med mig. Ja. Men våran fundering hos er nu, det är så här. Ni har säkert alla där ute förebilder och sådär. Men vad är det för egenskaper hos dem som ni tycker är sådär bra, sådär häftiga, sådär viktiga, som ni skulle vilja ha med er i era liv? Så att ni kanske är redan, men framförallt kommer att kunna bli lika bra förebilder som de är. Så det är veckans kompisuppdrag. Vilka egenskaper hos dina förebilder vill du ta med dig och tycker du är viktig? Gör som vanligt, skriv det på tavlan. Ta en handuppräckning, skriv det på tavlan. Få med vilken klass och vilken skola det är. Så skickar vi in det till emma.hogström@brynas.se. Så ser vi vad det här blir helt enkelt på fredag. Och då kommer vi ha en liten överraskning också. Exakt. Så är det. Superbra. Så vi ses på fredag och kör hårt och lycka till. Hej då! Hej då!